Sven Gunnar tillbaka igen. Och idag ska jag göra en julkalendersvideo. Det är nämligen så att jag ska spela Lasse Majas detektivbyrå från 2006. Och ja, jag tycker att det är ett roligt spel. Så låt oss köra igång. Välkommen tillbaka! Om du har en tv-kod, gå till kartan och mata in den. Eller, om du vill så kan du leka med något här i detektivbyrån. Ja, jag tar en tv-kod. Välj vart vi ska gå. Jag får se. Jag har koderna på mobilen. Och dag ett är G. Coolt, ett koordinatsystem! Ta tag i stjärnorna och flytta dem till stället som koden visar. Hur då? Dra ut dem på kartan bara. En efter en. Om du har matat in rätt kod så dyker det upp en hemlig plats vi kan gå till. Titta, en hemlig plats. Det kanske har skett ett brott. Vi sticker dit. Ja, så. Då var koden avklarad. Det var den sista lappen, Maja. Bra jobbat, Lasse. Jag hoppas att någon nappar. Jag vill lösa ett riktigt klurigt brott. Ja, det är inte så kul att ha en detektivbyrå om man inte får några fall. Det är därför vi sätter upp lappar. Lasse Majas detektivbyrå åtar sig alla svåra och farliga fall. Tänk att fånga in en riktig mördare, som Sherlock Holmes. Det räcker med bortsprungna katter, tycker jag. Jag tycker vi går och dricker en varm choklad på kaféet så länge i väntan på vårt första fall. Jag gillar hur huvudet liksom åker runt. Ja. Nej, drick. Där. Men. Jag vill ha bild på fötterna. Det går inte. Jag måste tydligen ta bilden här. Höger klickar man eller vad? Hur tar man bild? Alltså herregud, hur tar man bilderna? Måste man... Nu. Jaha, det ska bli grön. Då vet jag. Där. Gissar jag. Och så tar vi en bild på honom. Dino. Och sen, vad gör man? Serveringen då. Och så tar vi en bild på honom. Och sen förresten så har jag en jultröja. Som jag har fått låna av min storebror. Och vad gör vi här då? Ja. Men herregud, jag vet inte någonting. Det var här kan vi sortera bland alla misstänkta och ledtrådar. Här kan du också få hjälp med att misstänka någon du tror kan ha gjort ett brott. Dra in i fotografier där. Ja, jag går in i kaféet då. Har ni sett min mössa? Jag fryser så om öronen. Okej. Jaha, man nu får det vara nog med slarvet. Det räcker väl med att det är stökigt här som det är. Men om folk ska börja lämna alla sina kläder här så kommer det att bli kaos. Sara, vad är det för en slarver som lämnat den här kepsen? Jag vet inte. Det har varit så mycket folk här idag. Ja. Men första misstaget... Kan inte ni torsila iväg och ta reda på vems keps det är? Om ni lyckas så ska ni få en mumsig belöning. Såklart att vi hjälper till. Då kan vi passa på att använda vår nya digitalkamera och ta foton av alla vi ser till vårt persongalleri på alla i Valleby. Frid, mina barn. Frid. Ja. Vi går in på hotellet.
och ta bild på dig och dig. Och sen går vi in och pratar med dem. Jag vill bara ta det lugnt, läsa min tidning. Inte svara på en massa frågor från snoriga ungar. Okej. Detta var ju inte bra. Jag måste ha lagt den någonstans. Har ni sett min tweed keps? Om det här är din keps? Ja, det är min keps. Tackar. Jag tog den här mössan så länge. Det är ju kallt ute. Ni kanske kan hitta. Måste ni springa och visa saker för mig hela tiden? Jag har ju sagt 1000 gånger att jag inte vet något om den. Nej, du har inte sagt någon gång alls innan det här. Ja. Där var det tomt. Jag går in där. Jaha. Det var in och utgång då. Ta bild på dig. Men vadå? Vad är detta? Nu förstår jag inget. Ja. Men här, om jag går in här. Ja, kocken. Rita. Sen så tar vi massan. Om det inte hör hemma i ett kök så tror jag inte... Aha. Det är inte hennes. Men vart kan vi leta? Vi har inga ledtrådar eller någonting. Så jag vet inte vart vi ska. Vänta. Bion. Det var ett av ställena där koordinaterna var. Vilket kan betyda att någonting har hänt här. Ingen mössa eller någonting. Nej. Vi pratar med båda. Skulle jag aldrig tala om för er. En som jag visste. Ja. Tjena Mars. Jag antar att ni är här för mina smaskiga popcorn. Nej. Inte för mitt sällskap. Tjenare. Om ni vill kolla in kvällens film är ni lite tidiga. Biljettförsäljningen har inte börjat än. Jaha. Absolut. Jag har ingen aning om vad det kan vara. Nej. Vilken bra hjälp ni var då. Men jag får se koordinaterna. Igen då. Låt mig klura lite så kommer jag tillbaka sen. Så nu är jag tillbaka. Och jag klurar lite. Och jag tror faktiskt inte att jag frågar på kaféet om den här nya mössan. Vilken tur. Den här mössan som jag hittade var inte alls lika varm som min. Ja då. Ni kanske kan ta reda på vem det är. Se, vem kan det där ägas av då? Vi drar till hamnen för det ser ut som någon skeppsmössa eller något sånt. Den här din. Hjälp! Alltså, det var inget farligt. Nej, jag kan inte hjälpa till med den, tyvärr. Aha. Men vi tar en bild på dig. Han då. Hallå? Kör i vind. Jag tar mig väl en titt. Nej, ni. Detta är inget som jag känner till. Vad tråkigt. Det verkar som att dörren är låst med ett rejält hänglås. Vi måste ha en nyckel för att öppna den. No shit. Men... Finns det någon annanstans där man har såna där mössor? Kanske Mohammed har en sån. Lite. Fantastiskt, otroligt. Vad är det för någonting? Nej, vänta, va? Säger han det alltid? Ja. Det verkar ju som att han har. Tack, antar jag. Okej, det är ingen där som äger den. Men Vallebybladet skulle visa att hon inte äger den. Nej, sånt här är jag inte intresserad av. Nej. Har ni inget skvaller till en artikel istället? Men herregud. Museet då? Snälla. Nej.
hon verkar ju inte vilja svara. Och hon har ingen mössa, så antagligen är det inte hennes. Men korvgubben, han vet ju inte. Vi tar honom senare. Men vart kan det finnas någon teater då? Just det. Det syns ju. Ja, men tackar. Jag har letat överallt efter den. Jag lånade någon annans mössa så länge. Ni kanske kan lämna tillbaka den åt mig. Ja, men tack. Det där är Mohammeds. Så där. PM, han heter polismästaren, hallå. Men vi drar till Mohammed på gulda fen. Lysande! Ni har räddat min favoritmössa. Tack. Den skär andra mössan jag hittade passade inte alls. Ni kan väl ge tillbaka den till vem som nu äger den, tack. Mm-hmm. Men vart kan jag dra då? Det här var ju jobbigt och där fick jag ett meddelande på telefon. Så, nu är jag tillbaka. Det var nämligen så att jag behövde äta. Men vad var det för att... det ser ut som någon militärhatt. Men det finns ju ingen militär i Valleby. Kanske är någon så här... vad heter det? Vaktsak eller något sånt. Vi går och tittar här. Så här vet jag att vi inte har. Okej. Det är ganska tydligt vem som ska ha den. Japp. Det är hon som ska ha den. Jaså? Ni har hittat min basker. Vad bra. Ja, ja. Jag har försökt använda den här hatten istället. Men det har inte gått så bra. Kan ni inte återlämna den till ägaren så är ni gulliga. Jag är redan gullig. Men det där ser ju ut att vara kaféet, inte här. Så det var där den var. Ja, tack så mycket för det då. Sara, ge dem några av dina fula Peppis hundar. De kan vi inte sälja i alla fall. Varsågoda och tack för hjälpen. Tack. Några. Och dina hundar är faktiskt jättefina. Men ja. Det var fint att vi hittade hattarnas ägare. Men det var inte riktigt brott det här. Hoppas att det händer något mer spännande snart. Oh. Yes, äntligen klar med det där jobbiga mysteriet. Jag tror inte det är brott att vara slarvig. Nej, men det var ändå skönt att vi löste det. Den här detektivbyrån kommer att lösa fler mysterium. Det kan du lita på. Ja, det kommer jag. Men tack så mycket för att ni tittade på första avsnittet av min julkalender. Ni kan ju tumma upp videon, prenumerera, så ses vi imorgon till och med. Blir. Ja, för det kommer vara 24 avsnittskalender eftersom att det är 24 så här banor eller vad man ska kalla det på det här spelet. Så ja, prenumerera, tumma upp videon som jag sa. Så ses vi imorgon. Hej då!